Med en ny teknik kan biologisk avfall från livsmedelsindustrin omvandlas till biogas. Istället för att lägga resurser på att köra bort avfallet kan ni omvandla det till högvärdig energi till den egna anläggningen. IGF Biogas erbjuder en småskalig biogasanläggning som omvandlar avfall från matproducenter, slakterier, lantbrukare till el och värme i en biogasanläggning på plats. Avfallet tillförs biogasanläggningen. Där bildas biogas som i sin tur genererar el och värme som kan användas i den egna verksamheten. Avfallet kan även omvandlas till flytande biogas och bränsle för verksamhetens fordon. Resterna, eller substratet, kan användas som gödsel. En cirkulär energiproduktion ger en grön profil, sänker energikostnader, eliminerar transporter med fossilt bränsle och utsläpp av växthusgaser. IGF sköter allt från installation till drift och underhåll. Kontakta IGF Biogas om hur en bioavfall kan bli el och värme till den egna anläggningen.